då är det en dubbelkopia nu. Ligg kvar. Öppna nu. 20. God dag och välkomna till Hemma. Det ser inte ut som vi var hemma här om man inte har alldeles speciella anspråk på att vara hemma. Men det här programmet ska syssla med de saker vi gör när vi är hemma. Det ska handla om tv, det är en stor del av vår vardag. Det ska handla om hur man får ihop familjen idag när alla gör olika saker. Det ska handla om konsumentnytt, det ska handla om sjukdomar, ett ämne som vi gärna ägnar oss åt hemma. Ni märker säkert hur det blir. TV som sagt, det är en stor del av vår tid hemma. Idag ska ni få träffa en som gjort mycket inom TV, Lennart Swahn. Charlotte Reimersson ska varje vecka prata konsumentjournalistik. Idag handlar det om julklappar. Det låter inte särskilt aktuellt, men det är det mycket mer än vad ni kan tro. Vi ska få träffa Karin. Hon är en 31-årig småbarnsmamma som har fått cancer. Hon är full av tillförsikt och gläds åt sitt nästa barn som kommer i mars, då hon räknar med att vara frisk. Vilka nyheter var viktiga för 30 år sedan? Ja, det ska ni få reda på genom Sven Strömberg som har rotat i arkivet. Och vad minns ni av det som hände då? Peter Paul Heinemann är vår doktor. Han kommer också varje vecka. Idag ska det handla om vintertrötthet och mörker. Och Kai Bond som arbetar med mode har varit ute på gator och torg för att se hur modet påverkar oss till vardags. Hur vardagskläderna, hur modet märks där. Vi ska få återse härlige Harry och vi ska se hur huset Elliot har påverkat oss till vardags. Och dessutom har vi rotat i arkiven och det kan säkert bli en del av återseendets glädje eller förundran. Vi läser tidningarna här på hemma, precis som ni gör där hemma. I morse läste vi den kanske godaste nyheten idag. Det handlar om Stig H. Johanssons framgångar på Vincennesbanan utanför Paris.